Hej på er och välkomna till en ny video. Alltså kolla på min klänning. Hej. Visst är den fin? Ja. Jag fick den av Mushywear på Instagram. Men i alla fall, det är förmiddag och jag har vaknat, satt på mig kläder och vi ska dra en spontanare till Karlshamn. Nämligen... För att vi håller på att kika lite på ny bil, eftersom att Karls bil håller på att ge upp, som jag pratade om i förra videon. Ja, så att vi håller på och spanar lite på bilar. Så igår var vi och kollade på bil här i Karlskrona, kika lite vad det var för olika märken som finns här. Och jag följer för en Mazda som var så fin. Men nu så ska vi åka till Karlshamn och kolla på en Skoda. Det är deras Monte Carlo SUV som vi ska kika på. För det är en SUV vi kollar på helt enkelt. Så vi ska bara åka dit och kolla den. För att vi vill ju gärna se bilarna IRL och inte bara på bild. För då är det svårt att avgöra liksom vibet på den, om ni förstår. Men förresten, igår så tog jag första dosen av Pfizer-vaccinet. Alltså, hur kul? För egentligen så är det så att i är det åldersgrupp 18 till 30? Är det 18 till 30? Mm. Okej, okay. Som skulle dra igång nästa vecka. Och när de släppte tider och så insåg jag att just det, jag kanske inte kan nästa vecka. Och sen så då väntade jag för länge och alla tiderna för nästa vecka försvann. Men sen så gick jag in och då helt plötsligt fanns det en tid för igår då. Så jag tog den och nu ska ni få se här. Aj. Där har vi mitt lilla plåster. Och alltså det var ju inga konstigheter. Alltså det gick så fort när vi kom dit. Jag kände ingenting. Jag har liksom inte tagit en spruta sen jag var typ, jag menar, 10 eller någonting. Nej, det kändes ingenting. Och efter det så, jag menar, det dröjde typ 4 timmar tills jag började känna att armen var lite öm. Alltså det är typ, alltså det är lite träningsverkskänsla typ. Som att jag har haft ett armpass typ. Ja, och det är det enda som har hänt sen jag tog den igår då. Så det är nog inga konstigheter. Ska vi gå eller? Har du nyckeln? Nej. Inte jag heller. Men jag har hört att det är efter andra dosen som man kan typ bli förkyld. Ja, man får lite feber. Ja. Men det är klart. No problem. No problem. Och du ska ta nästa vecka va? Ja. Exciting. Jag har massa katthår i näsan känner jag. Time for brekkie! Kornfrukost. Alltså korv med bröd är så underskattat. Och den ost och bacon, eller ostkorv, ost och bacon, ja, den heter olika på olika ställen. Så himla gott. Nu måste vi hitta. Nu sitter vi i deras demo bil. Det är samma size som den där inne, men att den där inne har ett annat typ sportigare paket. Ja, vi kör. Sitter vi här med ungarna? Inom parentes katterna. Det är jättekonstigt, man inte kan sänka. Men nu är det de också. Ja, kom då. Hoppa in. I'm gonna take you for a ride. Ja, men jag får lite panik när det inte är jag som äger bilen. Ja, nej, det är dumt att krocka med faktiskt. Det känns mycket mer smooth. Får vi köpa den helt enkelt. Det känns mer smooth. Ja, men den är lite... Den känns mer... Vart är det ens jag ska? Vänster. Den känns mer kvalitet också. Ser du, alltså, där vi har en större bil med mycket space. Det är inte så mycket mer space. Biltittning är avklarat för idag.
Nu får vi hem och fundera. Helt enkelt. Vi har kommit hem och vi satt oss i soffan det första vi gjorde och bara tog lite lugnt. Nu har jag bytt om till barn stor t-shirt. För att jag vill inte ha någonting som sitter tight, för jag har lite ont i magen. Men jag tror att det är för att jag behöver äta. Helt enkelt. Så jag har lagat jättesnabbt så här mellanmål. Det är chicken nuggets och pommes. Så då, ja, det är skitbra. För att Carl, han har dragit till golfbanan. Han... Innan han åkte så åt han våra rester från igår. Helt enkelt. Så att han har ätit, så jag måste också äta något mellanmål. Sådär. Men gällande vaccinet. Efter jag hade tagit det igår så tog det ungefär typ 4 timmar tills jag började känna någonting. Och det var ju typ den här, alltså det är typ som lite träningsverk liksom. Och det blev väl gradvis lite värre under kvällen. Och som värst var väl när man skulle sova. Men värst är inte jobbigt, om du förstår. Alltså det klarar man av. Det är inga konstigheter. Det var träningsverk liksom. Så att värst var det då igår kväll. Ni fattar. Och sen så nu under dagen har det blivit bättre. Så att nu är det som när det precis började kännas av. Alltså efter 4 timmar. Så att det har ju gått ner i... Ja, träningsverket helt enkelt. Så det är bra, så jag antar att det inte händer så mycket mer denna gången. Jag känner mig lite trött. Men det är nog också för att jag inte har ätit. Så det lär vi märka efter jag har fått i mig mat helt enkelt. För jag blir verkligen så här påverkad när jag inte har ätit. Jag blir jättetrött. Ja, sen jag tror inte att det kommer hända så mycket mer... Denna dosen, så det är ju skitbra. Men det är ju efter den andra dosen jag har hört att man kan få feber och som var lite sjuk typ. Jag är bara taggad på att äntligen ha vaccinet. Och jag trodde inte det skulle gå så här snabbt att få vaccin faktiskt. Så jag ser så mycket fram emot ett vanligt, vad säger man, en vanlig tillvaro. Jag hoppas att alla som kan och vill bidrar. För då exempelvis kan man åka utomlands om man vill det. Jag har sett att många åker utomlands ändå. Men jag, nej, det är ingenting jag skulle riskera. Så att jag sitter hemma och väntar. Och har väntat tills jag får mitt vaccin. Kanske att man kan börja planera lite giftermål. Nu när vi håller på att vaccinera oss. Det hade varit jättekul. För vi vill ju nämligen alltså åka utomlands på en fet himla honeymoon. Och det har ju inte känns så här rätt att göra när vi inte ens är vaccinerade liksom. Men nu ska jag äta och kolla på ett program. Överlag så har ju mitt mående alltså blivit alltså så mycket bättre sen började med antideppen. Men givetvis som alla människor så får man ju dippar då. Men grejen var att innan jag började med antidepp så fick jag ju dippar orimligt mycket och orimligt grova liksom. Men ja, nu har jag suttit i soffan och så här kollat program och så här, och alltså, jag vill bara börja, alltså jag har så mycket ångest, jag vill bara såhär, oh shit alltså, ja jag vet inte, jag har bara försökt typ så här trycka bort det liksom, när jag har suttit här, men nu liksom när jag började prata om det liksom så, oh, så bara, ja jag gör det. Ja, nu jag bara fick en sån himla dipp. Så jag känner mig meningslös och jag känner mig arg och jag känner mig meningslös. Jag vet inte, jag fick den här idén att jag ska göra en sån här workout-video. Alltså, att jag följer en workout. För jag måste bara få ur... irritationen, eller liksom få ur mig känslorna som jag har i kroppen just nu, för de bara ligger där och trycker och jag vill, alltså ja, jag vill bara grina och röra mig bort från alla känslor, så det ska jag göra. I love it, alltså. Och då
också ångest, Kasper. Oh, alltså jag blir så här. Det känns verkligen som att jag har en panikattack på väg. Jag tänker att jag pratar med er efter att jag gjort den här workouten och ser ifall det har hjälpt lite. Oh, jag vill bara att Karl ska komma hem nu. Han är ju på golf, men kom om en timme. Så ska vi köra katterna till hans föräldrar, för vi ska passa deras katter hela helgen, så vi ska ta med våra. Oh. So much for taking the time out of your... Oh. Kära någon, ja. Svetten. Alltså den bara rinner, ser ni hur blöd jag är eller? Ja, det där fick verkligen ut en del av mina känslor. Och jag måste ha vatten. Alltså jag behövde verkligen bara, jag vet inte, släppa ut all energi jag har kvar i kroppen. För att få ur de jobbiga känslorna, ångesten. Nu känner jag mig dock lite yr. Men det är för att jag behöver dricka vatten. Så att jag har fixat en vatten här. Oh, det där måste jag göra oftare. Alltså, svetten. Den bara rinner. Alltså, oh, jag kan samla upp till en pool för 17. Men alltså, wow. Ja, som sagt, det där måste jag göra oftare. En utveckling jag har märkt att jag har gjort i min resa med psykisk ohälsa och ja, nu min resa med depression, det är att jag agerar. Och det har väl varit sedan jag började med antidepp. Att innan, när jag fick dippar, mörka moln som jag alltid beskriver det, så ger jag efter i dem. Och jag tänker att ja, men det är lika bra att jag ger upp. Och har ingen liksom kämpaglöd. Medans nu, efter att jag börjat med antidepp, så agerar jag. Så nu, den här dippen då jag fick. Alltså jag satt i soffan i typ 2 timmar och bara märkte hur jag bara sjönk djupare och djupare och djupare in i det här molnet. Och hade det varit innan antidepp så hade jag bara gett med mig och bara känt den här känslan av att, ja, hopplöshet. Men nu kände jag kämpaglad att det här är bara ett mörkt moln, det är inte ett mörkt liv. Så jag tog mig upp och gjorde det som min kropp behövde just då. Och det är det jag har lärt mig, att det är så viktigt att vara lyhörd mot sin kropp varje dag. Vad det är min kropp behöver idag. Och för det mesta så är jag verkligen den personen som behöver sätta mig ner och prata ut. Typ köpa lite snacks och äta något gott, kolla på film, krypa ner och liksom min filt och ja, bli omhållen av min kille liksom. Men idag så kände jag bara att nej, men jag har den här irritationen och ångesten uppladdad i mig, så jag behövde bara liksom träna bort det. Jag behövde bara svettas ur allting liksom. Och jag känner nu att det blev liksom som en uttömning. Att jag, en reset på kroppen. Och det var himla härligt, för det är därför jag blev nu blödig, för att jag känner bara att allt släppte. Alla jobbiga känslor liksom. Det är inte lätt liksom att ha ångest och depression. För att det pendlar så mycket i perioder. Vissa perioder, liksom för det mesta för mig, är det inte på tal med träning, för att det ger mig bara ännu mer ångest, ännu mer panik. Medan idag så var det precis det jag behövde. Så att man måste verkligen vara lyhörd mot sin kropp. Vad är det jag behöver? Så det är ju verkligen en stor skillnad jag har märkt. Att jag lyssnar på min kropp och agerar mot de jobbiga känslorna. Och det är ju en fantastisk liksom utveckling. En coping. Cope with the feelings. Och inte bara drunkna i dem. Utan man agerar mot dem. För som sagt, jag vet ju att en del av min hjärna är sjuk.
sjuk i det att jag har en depression. Och jag vet ju att det som jag börjar tänka inte stämmer. Alltså, att leva med en depression och ätstörning i en berg- och dalbana. Alltså, det går så mycket vågor och... Också typ såhär med ätstörning, det är så jobbigt för i vissa perioder så tror jag, nej men jag är ju frisk. Inga problem. Sen så bara kommer man till en annan period där man bara drunknar i självhat. Men jag vet ju, och jag märker ju att generellt... Så är jag sakta på väg uppåt. Det går inte neråt. Det går uppåt. Men uppåt är aldrig spikrakt. Oavsett depression eller en recovery från en ätstörning. Det går alltså, så här, upp och ner. Men det går alltid lite uppåt, ni förstår. I vågor så. Och jag vet att jag kommer bli så, jag är så stark. Och jag kommer bli ännu starkare av det här. Det här ska inte rubba mig liksom. Men att liksom, jag tänker att nej, men det här kommer jag att ta mig igenom. Jag skulle lösa det här. Det tänkte ju inte jag för några månader sedan liksom. Tack för att ni alltid finns. Och det är så skönt att bara lätta ut mina känslor. För jag kan bara se precis vad jag känner. Bara prata fritt. Nu har jag packat 2 väskor. Här har jag necessär och lite smink om jag vill sminka mig. Solkräm och här har jag klädesplagg helt enkelt. Alfons, har du packat det du ska ha? Kasper? Det börjar närma sig dags att åka. Ses så. Nu har vi kommit till kostföräldrar. Ska jag försöka få in alla katter? Vi kommer ha 5 katter i sängen i natt. Och så har vi varit på Ica. Vi skulle ha köpt pizza var tanken. Men allt var stängt. Så vi gick in på... Vart är knappen för att tända här? Bingo! Ja, så det får bli pizza någon annan gång. Här är min ring som jag glömde här. Vi köpte lättsaltare. Chips. Pärondryck. Varsin cesarsallad. Jag har ju som ni vet problem med magen. Och... ja, det återstår att se hur min mage reagerar. Men alltså grejen, jag har så svårt att hålla mig från sallad. För jag älskar cesarsallad. Alltså det är något av det godaste jag vet. Så vi får se hur det går. Men det är verkligen så här från dag till dag. Ena dagen funkar saker, andra dagen inte. Så att allt är ett mysterium. Men det är väl härligt. Som många har skrivit har jag säkert IBS. Men, ja. Ha, mat. Det är så roligt för man ser ju typ aldrig honom när man är här på dagtid. För då, han är alltid iväg på dagen. Men sen så kommer han in på kvällen. Och han är ju så gussig. Så vi måste borsta av deras katter. För de har ju varit ute liksom. Så att det kan ju finnas fästingar. Och det vill vi inte ha i sängen. Här ser ni honom i lite bättre ljus. Ja, hej pojken. Är det en skogsmulle som är ute hela dagen? Nu ska jag ta och leta fram min tandborste. Och sen ska vi ta och börja förbereda oss för att lägga oss. Vi inväntar dock fortfarande en katt, så Carl, du får gå ut och ta en runda. Han är ju säkert där någonstans. Han är ju alltid nära huset, Vincent. Han går inte långt bort. Jag vill i alla fall tacka er för att ni har hängt med idag. En väldigt upp och ner dag. Vi har kollat bil, jag har grinat, jag har tränat och nu är vi här. Men jag hoppas att ni tycker om mina vloggar. Ta i så fall och gilla videon. Och glöm inte att prenumerera så att ni inte missar när jag lägger upp något nytt. Ja, ni får ha det jättebra tills vi hörs nästa gång. Hej då!